för ålder pappas kläder? Det är mina. Nej, det är inte alls dina och de är för stora för dig. Ta av dem, ditt jävla mongo! Är pappas lilla prinsessa ledsen? Gråt inte, gumman. Pappa är inte arg på dig för att du var borta och festade och knullade runt. Okej, på dig. Du behöver inte vara i det här. I det här kaoset. Klä på dig och gå nu, snälla. Och det kommer inte stå mitt namn. Alltså i filmen. Sen, det kommer inte stå att det är jag. Vi kommer att sälja gården. Aldrig i livet. Ja, men huset står på mig, så att... Vad ska du säga om jag tog alla de här? Mitt genrum. Dra åt helvete!